Välkommen till Sundsvallsprofilen, en podcast av och för administrativa enheten, även kallad Drakbladet, där jag, Adam Pettersson, intervjuar personer från vår stad som på ett eller annat sätt gör skillnad. Denna gång är profilen Eva Ström, som arbetar som avdelningschef på ungdomsförvaltningen inom Sundsvalls kommun och som verkar bland annat för att fritidsgårdar runt om i kommunen inte ska läggas ned. Välkommen! Tackar! Berätta kort om dig själv. Kommer du från Sundsvall från början? Jag är född i Sundsvall och studerade uppe i Östersund. Så att jag har gjort någon utstickare och även har jag varit reseledare i Grekland. Mm. Som en liten kuriosa. Mm. Vad studerar i min ungdom. Ja, precis. Vad studerade du i Östersund? Jag läste till fritidsledare. Mm. Jag ville först bli lärare för att jag ville liksom utbilda. Så att jag jobbade, vickade som lärare först, men kände att jag nådde inte riktigt det jag ville med ungdomarna och barnen. För jag ville påverka dem till ett bättre liv. Och det fanns inte tid för i skolan på den tiden. Så då var det faktiskt en elev som sa, men du kanske ska plugga till fritidsledare. Då kan du påverka ungdomar och leva ett hälsosamt liv. Och på den vägen blev det. Mm. Och du har arbetat även i Grekland. Hur var det? Ja, det var spännande. Mm. Det var spännande att vara reseledare. Mm. Då gjorde man ju mycket aktiviteter och träffade mycket turister. Och oftast var de glada. Det var någon gång när det var flygförseningar som det var lite bistra miner. Mm. Annars var det oftast glatt. Mm, förstår. Och du är ju då avdelningschef på ungdomsförvaltningen här i Sundsvall. Varför är det du får göra där? Mm. Jag ansvarar ju då för alla fritidsgårdar och vi har 12 fritidsgårdar i Sundsvall. Och sen har vi även Tornhuset som är en mötesplats för äldre ungdomar från 16 till 25. På fritidsgårdarna får man gå från årskurs 6 upp till 18 års ålder. Och sen så har vi även fältassistenter och trygghetsenhet under den här avdelningen. Där jag är avdelningschef för då. Och jag är avdelningschef för ungdomsavdelningen som ligger under kultur- och fritidsförvaltningen. Det är ju många steg där i den kommunala strukturen. Yes. Och du själv har ju då arbetat på fritidsgårdar. Hur kom du liksom i kontakt med det? Ja, det var ju just det här med att vilja påverka ungdomar och få ett bättre liv. Och vi har ju liksom en slogan, eller man kan säga att vi har komprimerat politikernas mål till en slogan. Och det är att vi vill utveckla goda samhällsmedborgare. Så vi vill skapa ett bra liv för våra barn och ungdomar i Sundsvall. Men också att de bidrar sen till att skapa ett bra Sundsvall för alla. Mm. Och ja, för de som inte riktigt vet, vad gör man? Vad är en fritidsgård egentligen? En fritidsgård kan vara så mycket. Många har beskrivit det som ett andra hem. Därför det finns ju barn och ungdomar som inte har det så bra hemma. Och de kommer då till oss, träffar goda vuxna förebilder. Sen är det också det här stället där man vill gå. Man har kanske tränat jättemycket, man har jättebra hemma. Men man vill också träffa sina kompisar ett tag. Och då träffas man hos oss och gör roliga saker. Och vi bidrar ju också med lite utbildning där på fritidsgården så man lär sig saker. Vi jobbar ju väldigt mycket med demokrati och det har det här med samhällsmedborgare. Att vi vill få dem att lära sig att påverka. Så att det finns många delar man kan. Sen kan man ju ha, vi har ju massa aktiviteter. Vi har ju också pingis, vi har biljard, vi har turneringar, vi har lägerverksamhet. Och vi har även föreningar som kommer in och har idrottsverksamhet. Och fritidsledarna själva har också lite aktiviteter för våra ungdomar då, varje kväll. Mm. Och vad märker du för skillnad på ungdomarna när de har varit där ett tag? Framförallt så märker jag att de känner sig trygga. Och de får kompisar. För det är hårt klimat i samhället nu. Många på skolan kan känna sig lite utsatta, mobbade och ensamma. Och då kommer man på en fritidsgård och där lär man känna nya vänner. Så att man behöver inte gå med sin klass där det kan ha blivit konflikter och annat. Så det har varit väldigt positivt, har jag upplevt på sista tiden. Att någon har sagt, ja, det är så härligt att komma hit för här är jag vänner. Det har jag inte på skolan. Och det gör ju mig lycklig att de har relationer. För det är bland det viktigaste vi har här i livet. Varandra och relationerna. Och vi är ju väldigt många ungdomar idag som mår dåligt. Eller som i värsta fall hamnar i kriminalitet till och med.
Hur tycker du man ska bemöta dessa ungdomar? Där jobbar vi tillsammans i ett nära samarbete med socialtjänsten, polisen och skolan. För precis som du säger så finns det ett yttre hot nu som är mycket starkare än vad det har varit tidigare. Och det är den här kriminaliteten, hot om att bli nyrekryterad in till gängkriminalitet, droger flödar omkring i vårt samhälle, det är lätt att få tag på. Och där har ju Sundsvalls kommun gått tillsammans nu och jobbat tillsammans över förvaltningsgränserna med just de här aktörerna som jag berättade. Och då har vi, det kallar vi det för, bland annat det arbetet är ett SSPF-arbete, skola, socialtjänst, polis och fritid tillsammans, som då fångar upp individer som är på glid och försöker få dem att ändra sitt liv. Och då är det skolan som kanske går in och läser läxor mer med dem. Vi på fritid ser till att de hittar en förening och kunna hitta ett intresse i. Och polisen har koll på de här ungdomarna. Om de är i stan så fångas de upp och föräldrarna kontaktas. Och nu är Kalle här ute på stan igen, och bara så att du vet. Och så där. Och socialtjänsten gör ju då insatser ute till familjen eventuellt om det behövs. Så att det har varit jätteviktigt, och det ska man veta att det här yttre hotet ökar, men kommunen har också levlat upp, om man ska använda ett vad heter det, tv-spelspråk. Så har vi liksom, vi har utökat och det här samarbetet och skapat bättre möjligheter. Och det är ju inte bara här i Sundsvall, utan hela Sverige så har man ju lagt ner fritidsgårdar. Hur ser du på den här trenden som har blivit av att stänga ner dem? Vi i Sundsvall är inte helt förskonade, men vi har ändå ett bra stöd av politiken. Och det har att göra med att vi har jobbat med kvalitet sedan 2008. För vi gick in i ett system som heter Qualis, där vi granskade våra fritidsgårdar med hjälp av externa granskare. Och tack vare de granskningsrapporterna så har vi ju då ökat kvaliteten på verksamheten. Därför att vi har sett att vi måste ju anställa utbildade fritidsledare. Eller vi måste ha regler på den här fritidsgården. Eller på den där fritidsgården behöver ungdomarna få vara med och bestämma mer för att de ska trivas. Eller det är dåliga lokaler. Så att det där verktyget har ju hjälpt oss att bli så, få så hög kvalitet. Så att vi är ju förskonade faktiskt, tycker jag, i Sundsvall för nedläggning. Sen drabbas vi också naturligtvis, som hela Sverige har gjort, av neddragningar och när det har blivit konjunkturnedgångar. Men tack vare kvalitetsarbetet så är vi förskonade. Och jag tycker med höra nu, för de här hoten finns, det är ju inte bara Sundsvall som har ökat kriminalitet, utan det är ju över hela Sverige. Så jag tycker med höra att fritidsgårdar blir en aktör på flera ställen också att räkna med. Man ser behovet på ett annat sätt. Och du har ju då arbetat bland annat som verksamhetschef både på Granlo och Matfors fritidsgård. Vad fick du göra i egenskap av det? Ja, det var ju, jag ska inte säga att det var lite roligare, men det var det faktiskt. Därför att då kunde jag ju vara med ungdomarna och skapa projekt. Så att då kunde jag ju direkt vara med när vi i Matfors skapade ett mekprojekt för EPA-ungdomar för 10 år sedan. När intresset var stort att meka själv. Nu är bilarna så avancerade så de flesta som har EPA behöver lämna in dem på verkstad. Så att jag fick ju vara med mer liksom, med ungdomarna på golvet. Och det, som avdelningschef blir det ju inte samma sak. Men jag dyker upp då och då när det är något event, så jag måste också träffa ungdomar, för det ger ju mig energi och det ger mig också in kunskap att förstå vad ska jag ta för strategiska beslut. Så jag måste vara också träffa, men så det var skillnaden att jag var mer med ungdomar i verksamhet då, som verksamhetschef. Och vad tycker du finns mer för saker som Sundsvalls kommun skulle kunna göra för ungdomar idag? Ja, det är ju, dels så behöver vi ju fånga upp de här ungdomarna som vill hoppa av kriminalitet. Vi behöver kunna erbjuda dem praktikplatser och dylikt som gör att de får växa och få en roll, så att de inte kastas tillbaka till det här gänget där man då har en roll och är någon. Så där behöver vi skapa
någon form av socialt projekt att fånga upp de här individerna, ser jag. Och även skolan behöver vi stärka. Det är ju att vi behöver stärka, börja tidigare i åldrarna. Och det kommer vi bland annat att göra på fritidsgårdarna. Vi kommer öppna upp 10-12 års verksamhet. Vi har redan gjort det i Bredsand som ett provprojekt och vi kommer prova på andra ställen för att fånga upp ungdomar tidigare och slussa dem till god fritid. Mm. Så att börja tidigare är en sak och även ta hand om dem då som vill hoppa av. Mm. Får jobba på alla fronter. Precis. Och till sist, finns det liksom några planer som du har eller som du jobbar med liksom mot ungdomar och framförallt mot fritidsgårdar? Ja, vi har ju det här att vi vill utveckla goda samhällsmedborgare som driver oss, som gör det är vår paroll. Och där ser vi att vi behöver jobba, lära oss mer kring antidiskriminering och jobba med de frågorna, antirasism och sånt. Vi har faktiskt en kväll redan idag, en utbildning för personal på Tornhuset som heter Vit, icke-vit. Och handlar just om hur man ser på sig själv också. Vad har vi som personal för tankar? Så att vi behöver också utveckla oss och klä på oss i de här frågorna när det gäller inkludering. Mm, förstår. Tack så mycket för att du ville komma. Ja, men tack. Ja. Jag fick komma. Ja, och tack för att ni tittat. Sundsvalls profil.